Vad ser du mest fram emot här ikväll? Vi ser fram emot en lyckad kväll av roligheter. Vilken tjusig, vad ska man säga, kavaj eller kostym du har på dig. Ja, tack. Hur viktigt är det att vara finklädd på en sån här gala? Jag tror att det är själva grejen faktiskt. Att man måste vara det, annars passar man inte riktigt in här, tror jag. Är det någon speciell så här nominering eller artist så i år som ni känner att ni hejar på extra mycket? Jag känner så här i alla fall. Må bästa man eller kvinna vinna, helt enkelt. Vad känner du? Faktiskt. Håll helt med. Vad har ni annars, vad skulle ni säga är den bästa musikupplevelsen då åren som varit? Året som varit. Mm. Den har gjort ett riktigt bra år. Han förtjänar mycket. Härligt. Då får vi se. Danny är den nominerade, så årets låt, så vi får hålla tummarna. Ha en riktigt trevlig kväll på er, killar.